Patrik Rosenholm, klar för semifinal i den andra ITF-veckan i Båstad. Känslan efter två matcher idag? Bra. Jag känner mig fysiskt stark nu, så att två matcher på en dag brukar ju vara tufft, särskilt med kvartsfinal, eller vad säger jag, andra runda och kvartsfinal, så man är lite spänd och så. Men jag känner mig fräsch mentalt och fysiskt, så det känns bra. Du har rätt bra period nu med kvartar och semi och... Ja, det har jag. Började lite knackigt i England i år. Sen spelade jag bra i Doha, tre veckor där. Och sen Karlskrona, kvartsfinal, final förra veckan här i Båstad och nu minst semi då. Så att börjar komma igång nu riktigt. Vad har hänt? Något speciellt? Jag jobbade ju där i december, januari. Både på det mentala och det fysiska väldigt mycket. Var mycket i gymmet och körde och sen också mental träning. Eller jag hade en mental coach då. Så det är både då jag var på Kungliga då, Chris Månsson som jag har där, fystränare, och sen Maria Lindström. Så gick det henne och jobbade på det. Så att jag är mer avslappnad nu tycker jag på banan och fysiskt starkare, och det gör väldigt mycket. Hur känns det också att ni är ett par svenskar nu varje vecka här som går långt? Det känns som det finns flera som kan vinna. Man vill själv vinna naturligtvis, och du hade gärna vunnit förra veckan. Nu var det någon annan som stod i vägen, en svensk. Men stimulerande att ni är ett par stycken. Ja, självklart. Hela den här satsningen med Fidde, tittar vi på det förra året i de här tävlingarna jämfört med i år, så är det väldigt stor skillnad på hur svenskarna presterar. Så att det är jättekul, och det här, titta tillbaka på vad hade vi, Team Siab och lite andra team vi har haft i Tella och så, och hur det har sporrat spelarna att prestera bättre också. Så jag tycker det är väldigt roligt att vi, och sen också att vi kan resa tillsammans till andra tävlingar. Så att det är bara positivt. Det kommer fler underifrån också, yngre spelare, hur ser du på det? Ja, det är ju ett måste. Det är ju någonting vi jobbar för också, den här gruppen med Fidde, eller särskilt Fidde själv då, att vi som nu är kanske toppen i Sverige ska visa framfötterna och visa att det är så här man tränar, det är så här man jobbar för att bli bra, och att de yngre då får lära sig det. För egen del då, du har visat och bevisat på future-nivå att du kan spela bra, att du kan vinna titlar. Frågan är ju naturligtvis given, vad krävs då för att ta nästa steg för dig? Vad ska till? Jag har ju varit i kvartsfinal i en challenger och kvala in i någon här och där. Jag vet inte hur många det är eller hur många har spelat och så. Men det är ju spelmässigt nu tycker jag att jag spelar som att jag skulle gå in i challenger och testa på det. Och det är planeringen också framöver. Men just nu, jag ligger fortfarande 600 i världen. Börja spela bra, det gäller som man säger, smida medan hjärnet är varmt, så att försöka ta lite mer poäng här de kommande månaderna och sen spela Swedish Open, och sen får vi se där hur det känns spelmässigt, fysiskt, mentalt och lite rankingmässigt också, och se så att jag kommer in i kvalen också. Det är viktigt, sen kommer jag ofta in i challenge kval på vilken ranking som helst egentligen, men blir sidad i dem i erfaren. Du är ju äldst i det där gänget kan man nästan säga då. Känner du dig som en både bättre och klokare spelare, eller vad tänker du om framtiden? Jämfört med de andra eller jämfört med mig själv? Ja, men om du jämför dig själv för några år sedan. Ja, jag har ju spelat bra här förut och haft bättre ranking för två år sedan än vad jag har nu. Men man utvecklas ju hela tiden, det är ju målet. Det blir ju inte bättre så... Eller strävar du inte efter att bli bättre, då gör du något fel. Sen är ju frågan hur lång tid det kommer ta innan du ser resultaten. Det är ju målsättningen att hela tiden bli bättre och fortsätta utvecklas när du håller på med något som elitidrottare. Vi avslutar med morgondagen och slutet på den här veckan. Helsvensk final eller? Det hoppas jag, definitivt.